Hej och välkomna till en ny statusuppdatering om EP:n där mörkret bryter. Vi har inte syns till med det här projektet på länge, men vi vill säga att projektet fortgår. Och nu sitter vi i soffan här. Och somliga av er känner nog igen soffan, för den används i kortfilmen Psykologen. Och den filmen utgör ju också videomaterialet till spåret Frustration, som pågår men som inte är släppt än. Och där tänkte jag fråga Micke här, hur är statusen för Frustration? Ja, nu har vi tagit en viss tid och byggt upp en frustration. Så att det som nu återstår är ju bearbetningen av musik och ljud. Så att det går vidare till rätt intensitet. Mm. Och ni kanske tror att vi har degat här sedan förra uppdateringen. Men vi har faktiskt också jobbat med spår 4. Och spår 4 har nu en titel och den är... Han gjorde det med en fördröjning här, tiden. Ni ser här att han la in en tidsfördröjning här. Ja, att vi har flera olika tider. Ja, och tiden är nu också färdigskriven rent manusmässigt. Så vad är nästa steg? Ja, nästa steg är ju bearbeta där, eller göra musik och ljud så att det blir även enhetligt där tillsammans med det som finns i ditt huvud. Ja, för parallellt med det här så jobbar jag med videomaterialet. Så att nu under sensommar hösten ska jag spela in videomaterialet till det här klippet. Och det blir förmodligen ihop med min syster. Men i huvudet finns som sagt allt. Allt, hela upplägget finns i huvudet. Och jag har inget mer att tillägga för den här uppdateringen. Har du det, Micke? Nej, det är inte tid för det nu. Nej, precis. Så vår tid är över, så vi tackar för oss. Hej!